Vet du att den här personen som du säger har åkt med dig använder den identiteten? Jag vet ingenting. Vad han har bokat i för namn eller någonting sånt. Aha, okej. Du har missförstått. Jag kanske har missförstått det. Så vad är det du säger egentligen? Du säger att du vet inte vem, vad han har gått på för namn. Är det så du menar? Det jag menar är att jag inte har åkt själv. Det är det jag kan säga. Ja, okej. Så det här namnet som dyker upp, det holländska namnet, det är inte så att du säger, ja, men det är det namnet han använde sig av när han reste. Jag har ingen aning om vad han använde sig av för namn när han reste. Men uppenbart verkar det så som att han inte använde sitt eget namn i alla fall. Nej, okej. Annars hade han funnits med på. Men då, jag missförstod då vad som påstods. För det är mitt problem. Jag förstod det som att du menade på att det var han. Men det är mer en spekulation från din sida, om jag förstår det hela exakt, rätt. Exakt. Ja, men då fattar jag. Okej. Och de här händelserna vi pratar om då, i just det här nu med haschet, för det ju handlar ju bara om hasch. Ja, vi börjar, har du någon erfarenhet utav cannabis och cannabisrök? Man hittade väl lite cannabis i samband med att man gjorde husrannsakan på Gravörsgränd? Där jag absolut inte hade några nycklar till och där jag inte har bott. Okej, det var inte ditt alltså? Absolut inte. Nej. Hur har du det med cannabis och cannabisrökning? Är det någonting du håller på med själv? Ja, jag har rökt. Ja, okej. Okay. Ganska många tillfällen. Ja. Har du varit involverad i att sälja vid något tillfälle? Absolut eller inte. Förmedla? Eller? Absolut inte. Nej. Så de här händelserna känner du inte alls igen? De här olika tillfällena vi Nej. Pratar om? Nej. Okej, okay, och då så måste jag ändå fråga om, och då kan jag ta fram presentationen igen, den här övergången när du faktiskt vidgår att det är ju faktiskt du på fotot då. För då så föregås ju det utav en konversation mellan Mozo och Narko Excellence, som jag påstår då är din barndomsvän Armin. Och då skulle jag vilja att du förklarar, nu ska vi se var vi är någonstans. Om du kan förklara eller om du vill. Det är den här chatten jag funderar över. Det är den 23 på kvällen. 21.01. Jag chillar bror. Kört cross hela dagen. Har cash för Äby ost. Ska jag lämna dem till Adel? Och då måste jag ju ställa frågan. Har du skrivit det? Nej. Det har du inte gjort. Nej. Och efterföljande då, suttpengarna kommer imorgon spara till mig av den som kom, bror, behöver några kilo. Har du skrivit det? Nej, absolut inte. Nej. Och går man vidare på nästa, när den går över och pratar med Flexikan, läget fick nu lur. Den andra tog slut, varit utan i 2 veckor. Har du skrivit det? Nej. Och Griffin har ju sagt, det kallas du inte för. Absolut inte. Så vitt du känner till. Och det pratas ju mycket om att köra krossar. Och det sa du vid det tidigare till, för att det har du gjort en del. Eller hur? Att jag har kört kross? Ja. Nej, jag har sagt det. Att du kör såna här motorcykel och kross och sånt där. Är inte det du håller på med? Trodde jag, hela ditt företag. Jag håller på med reservdelar till mopeder, jag vet inte. Nej, så du kör inte kross själv? Nej. Nej, då är det jag som har missuppfattat. Så det är inte du som har skrivit det här om att man har suttit på krossen hela dagen och fått ont i stjärten? Nej, jag har ingen kross. Nej? Nej, man kan ju hyra också i och för sig. Nej, jag har inte hyrt någon kross. Nej. Men kan du då berätta, för det här är ju då på kvällen och sen på förmiddagen så kommer du ju till Adel. Just det som chatten handlade om innan. Hur, berätta, hur blev det nu så att du plötsligt står där utanför 10.36 och vill in till Adel? Det var ju så som jag berättade tidigare, att jag på morgonen så pratade jag med min vän, min barndomsvän, och han frågade vad jag gjorde. Jag sa att jag skulle ta en dusch och sen be mig till World Exchange för jag skulle växla pengar eftersom jag skulle resa 2 dagar efter. Den 26 så reser jag. Och han frågade mig ifall jag kan växla pengar till han också.
Och jag säger till honom, ja visst, kom förbi mig. Så löser jag det. Och när, när han kommer förbi mig så säger han att han inte har de pengarna som han vill växla. Och att han väntar på sin vän som ska komma med svenska kronor som han ska ha växlat till euro för att sen ta med sig på resan. Okej. Och det som händer, det är att hans vän är försenad. Och min vän ska iväg med sin flickvän och kolla på någon bil, tror jag det var, ute i Nynäshamn. Så han frågar mig ifall jag skulle kunna ta hans enkro, möta upp hans vän, ta emot de här 5000 kronor det var, och sen växla dem till han, samtidigt som jag ska växla mina pengar för att ta med sig på resan. Mm. Och någon förklaring till hur det kom sig, och det har jag ställt frågor till, att du använder i samband med chattarna. Jag vet inte om du kommer ihåg det, men du säger att det här är min nya när du pratar om det. Vi kan ta fram själva chatten, men jag måste gå in i en annan presentation då. Ja, men du tar upp samma sak igen, men jag kan ju säga det att det har blivit något fel, jag vet inte. Det är min nya, jag har ingen aning om varför det stod så liksom. Nej. Du vet inte, du vet inte hur det kom sig att du inte liksom sa att det här är inte min telefon. För att du är ju tvungen att förklara för Adel vem du är. Ja, exakt. Exakt. Mm. För han vet inte vem det är. Nej. Och tillbakalämnandet av den här telefonen, hur gick den till då? Jag gav tillbaka den efter 2-3 timmar. Alltså. Så fort han kom tillbaka från Nynäshamn så gav jag han bilen. Eller okay. Mobilen. Förlåt. Så du hade telefonen i 2-3 timmar? Ja, exakt. Okej, okay, och jag tänkte vi kan ju göra så att vi går in och tittar på den har inte jag faktiskt. Jo, jag har den, men jag har den inte här. Hur det ser ut, men det ska jag återkomma till. Vad ska du återkomma till? Hur det ser ut med kontakter på Moso under de 2-3 timmarna. Ja, okej, okay, det får du jättegärna. Ja. Okej, okay. Men då lämnar du tillbaka den. Ja. Och i övrigt så känner du inte till det här händelseförloppet överhuvudtaget. Om jag förstår det hela rätt. Det som rör själva narkotikaförsäljningen. Absolut inte. Jag har varken köpt hash, jag har varken sålt hash. Eller haft någonting med de här 7 kilorna att göra. Däremot var det riktigt att du åkte dagen därpå då. Det stämmer, ja. Mm. Till Amsterdam. Det stämmer, ja. Mm. Och orsaken att du bara var där 2 dagar då? Du skulle avveckla din lägenhet, sa du. Jag skulle tömma min lägenhet som jag bodde i. Ja. För meningen var att jag kom ju till Sverige den 5 april. Mm. Och jag hade en returresa den 8, mm-hmm, som du ser. Okay. Som du har sett också. Mm. Och meningen var att jag skulle vara i Sverige i 3 dagar. Mm. Och sen återvända till Nederländerna. Så att jag jobbade, jag pendlade mellan en stad som heter Aschaffenburg och Heinehorn i Nederländerna. Okay. Mm. Och jag jobbade mellan Tyskland och Nederländerna. Mm. Och jag bodde där liksom då. Mm. Och sen i och med att i samband med att jag var i Sverige så började det eskalera det här coronautbrottet. Och i Nederländerna var de tvungna nu att stänga ner alla företag. Och gränsen till Tyskland stängdes också. Och då bestämde jag för att vara kvar i Sverige. Mm. Och sen var det ingen mening med att ha kvar den här lägenheten i Nederländerna eftersom att... Men du kommer inte ihåg var den låg någonstans, lägenheten? Jag låg Arnhem, liksom. Ja, men du kommer inte ihåg adressen? Nej, den har jag inte direkt i huvudet. Är det så att har du haft några officiella uppgifter i Holland om att du har bott där? Som vi skulle kunna kontrollera? Jag vet inte hur man ska kontrollera det. Jag hittade den här lägenheten på en hemsida som heter markplats.nl. Det är typ... Är det som Airbnb ungefär? Det är typ som en Blocket. Mm. Okej. Okay. Så att det var via därför jag hittade den. Och hur gick betalning? Var det kontantbetalning för det? För den? Det var... Jag tror det var kontant. Du tror det var kontantlösning? Mm. Och förrän jag har inga fler frågor. Nej. Fråga från försvaret. En fråga bara. Jag tänker visa den här Bielsvägen 28. Stämmer det att säga att din mamma bor på den adressen? Ja. Ja. Och Bielsvägen 163. Känner du någon som bor på den adressen? Ja. Ja. Okej. Okay. Är det någonting du kan berätta om personer som bor på Bielsvägen 163? Nej. Nej. Nej, jag förstår. Okej, tack. Fråga från någon annan? Nej, då är förhöret avslutat.